växa in. Ja, vi ser att man är på alerten. Ja. Vi vill ha... Oj, det var en... Ja. Vi vill ha full tank och så kolla oljan på bilen då. Jaha. Och det ska gå snabbt ut av fan. Ska det då? Ja, vi har bråttom. Det ser ju riktigt bra ut. Vi behöver inte fylla på något den här gången. Nej, det är ju mellan sträck. Ja. Så. Ja. Ska vi titta på vattnet och batteriet också när vi ändå håller på? Ja. Jag tror inte du ser nivån på vattnet. Vi kollar på det för att se. Cellerna syns det. Det får vi väl göra sen. Ska vi ta batteriet med när det ändå håller på? Ja. Eller det ingår väl i servicen? Det ingår ju i servicen när man har full service. Det är betjäning. För då är det bara hälften så många lock. Ja. Stora regler. Vad spolarvätska har du i här? Det är tomt. Aj, det får du fylla på nu då. Ja. Och bromsvätskan ser bra ut. Ja. Det är bra det. Ja, men då det vi kan kolla här. Ja. Så att... Sådär. Du glömde att betala. Ah, fan, då drar vi med sen.